Majts mage. Titta. Titta där, Majts mage. Låter bilen så. Brum, brum. Ja. Titta där, ja. Det låg boken. Och magen. Vart är näsan? Nej, vart är Majts näsa? Där, ja, bra! Och där är lampan. Ja, precis. Titta! Ja. Och Majt, vart är munnen? Där är munnen, ja, duktig tjej. Bra! Vill du komma hit nu? Ska man ta dockan? Där är dockan. Titta där, ja.